2 266 000 kronor. Så mycket såldes en klocka, en Omega, för på en auktion på Bukowskis häromveckan. Och det där var en klocka som ägaren hittat i en ask på vinden. Oskar Arsjö, alltså det är helt otroligt, eller hur? Visst är det fantastiskt? Ja. Verkligen, Paul Newmans gamla klocka såldes ju också för 17 miljoner dollar. Ja, det... Så det finns ett visst värde i gamla klockor. Här går man och sliter för hälften. Ja, visst är det skandalöst. Ja. Vi ska prata om klockor idag. Vi ska prata om klockor. Vi ska prata om mannens absolut mest populära smycke och mest allsidiga sådana. Och det är lite lustigt för att klockorna, eller armbandsuren, var från början helt ämnat för tjejer. Nu är det alltså mannens främsta smycke. Män bar fickur när det begav sig. Och först i början av 1900-talet faktiskt som män började använda armbandsur. Och då var det officerare som insåg att de behövde synkronisera sina manöver med hjälp av klockor, och då var det ganska osmidigt på hästryggen när det krypande sin skyttegrav att börja gräva efter en klocka i fickan. Men det var historia. Nu ska vi titta på vad dagens män säger om sina käraste ägodelar, vad tjejerna tycker att vi killar ska ha på handlederna. Ingen tid att förlora, Anders, ska vi ta och titta på några riktigt klockrena karaktärer. Det gör vi. Vi kollar. Vilken typ av klocka tycker du en kille ska ha? Jag tycker att en kille ska ha den klockan han känner sig bekväm med. Om man ska titta på handledens storlek när man väljer en klocka, så man får en som passar ens stil och ens intressen. Och det här är minst sagt en historisk klocka. Det är ett fickur som har ägts och använts av Napoleon. En kunglig krona över örnen. Det är männens enda smycke som vi har. Det är det vi kan spacea ut med. Det vi kan liksom klä upp oss i. Pynta oss utan att vara för pråliga. Man kan inte säga att en kille ska ha en sån eller sån klocka. Det går ju inte, för det är så känslomässigt val som man gör. Don efter person. Ja, men alltså det är absolut förbjudet med kopior, tycker jag. Den här genuina orättvisan mellan könen. Ja. Att kvinnor, då kan jag säga en massa ringar, då kan ha halsband och väskor och grejer. Ja, det är tokorättvist. Och vi karar, vad kan vi ha? En sak. Ja, vi kan ha klocka. Vilken är den hetaste klockan för fotbollsspelare nu då? Ska det vara stort och guldigt, eller är det mer diskret nu? Nej, men det är nog mycket stort. Audemars Piguet, Hublot, Rolex såklart. Men det ska nog vara ganska stort. Ja, och så visar de ju tid också, klockorna. Ja, visst. Och det är ju väldigt smidigt. Och det har man ju mobilen till många idag, men klockan är ju någonting helt annat. Det symboliserar vem du är. Alla har ju samma mobil. Men klockorna säger så mycket mer än bara visar tiden. Du, vi har ju olika typer av klockor. Ja. Ska vi titta på, är det de klassiska klockorna vi ska börja med? Jag tänker vi dyker in på några klockor som jag tycker att alla klockintresserade män ska känna till. Och det är ju väldigt fascinerande, för att när jag skriver om det här på Instagram, på min Instagram, då kommer det liksom massvis av kommentarer. Killarna i studion innan det såg mig, det kom springande. Vad är det här för klocka? Vad är det här för klocka? Så det här gillar ju killar. Och killar gillar att nörda in sig på saker och ting. Och det här är några fyra stycken modeller som man verkligen kan nörda in sig på. Bland annat har vi då den här klockan som är en Jaeger LeCoultre Reverso som man kan flippa på det här sättet. Den kom till i början av 30-talet. Engelsk officerare som spelade hästpolo i koloniserade Indien behövde en klocka som de kunde ha på sig under matcherna utan att den gick sönder. Då var det en schweizisk klocksamlare och affärsman som hörsammade det och skapade den här vändbara klockan som man också då på baksidan kan göra en liten inskription på om man nu vill, skulle vilja göra det. Det är lite kul. Vilken härlig berättelse det är om den. Ja, och det är historierna som gör det, eller hur? Och det här är en annan klassisk klocka. Här har vi då alltså Omega Professional Speedmaster som då också kallas för The Moonwatch, som var den första klockan på månen. Buzz Aldrin 1969. Också den klocka som har varit med på alla bemannade månfärder som NASA har företagit sig sedan 1965. Så det är också en härlig story bakom. Sen har vi Cartier Tank som är en annan klassiker. Fyller 100 år i år, och formen inspirerades av stridsvagnarna som de allierade vann första världskriget med. De här fyrkantiga stridsvagnarna. Lite roligt, och kännetecknas av den här blåa safiren på kronan. Som är lite lustig. Och sen så har vi den här jättepjäsen, 55 mm IWC Big Pilot, som karaktäriseras av den här stora kronan som var för att på 40-talet när den kom till så hade piloterna, det fanns ju inga tryckkarbiner på den tiden i flygplanen, så piloterna hade handskar för att inte frysa, och då skulle man kunna vrida upp sin klocka även med handskar på. Ja, funktion där. Sen har vi klockor som jag vet att du kallar för ikoniska. Ja, men exakt, av andra anledningar. Här har vi till exempel Luminor Marina Panerai, ett italienskt klädmärke från Florens,
som först faktiskt 1993 blev tillgänglig för vanliga människor. Tidigare var det bara den italienska marinen som använde sig av den här dykarklockan med den här patenterade kronlösningen. Kronan alltså som sitter på sidan av klockan som vi pratade om tidigare på den här stora Big Pilot som man vrider upp klockan och ställer tiden med. Den är skyddad ungefär så att det inte skulle komma åt det under vattnet och också med självlysande bokstäver för dykarna skulle se den ut på stora djup. Och sen den här super ikoniska Rolexen som har burit ut av massa presidenter och som är den första klockan i världen som skrev ut datumet eller skrev ut veckodagen ska jag säga med siffror, bokstäver på det här sättet hela, ja, alltså Tuesday. Ja. Saturday ska det stå idag såklart. Sen har vi en massa andra härliga klockor. De här tre är några riktiga värstingar. Just det. Som ligger i den här lilla, och den här ska vi vara rädda om, den här lilla lådan, för du pratade lite grann tidigare om den här klockan. Du var lite sugen på den frågan och kunde köpa loss den lite billigt efteråt. Ja, precis. Och du sa att det går bra det för 1,6 miljoner. Vill man ha för den här. Det är lyckligtvis, eller synd att inte jag som äger den, men den som nu äger den vill ha 1,6 miljoner för den. Det är ju en häftig klocka, men det är ju väldigt mycket pengar. Extremt mycket pengar, men det är gjord i platina och det är ju ett fantastiskt historia bakom den här klockan. Breguet som är klockmärket var också, det är det världens äldsta klockmärke som har producerat klockor sedan de började. Det finns vissa som, men de har haft avbrutna produktioner. Här producerar klockor sedan de började. De gjorde klockor åt Napoleon när det begav sig. Och en av anledningarna till att den här klockan är så dyr är den här komplikationen som heter tourbillon som man ser i det här runda lilla fönstret som är alltså en funktion som gör att det kompenserar för tyngdlagen så klockan går då mer exakt. Oj. Lite häftigt. Ja, vilken grej. Sen har vi två andra dyrgripar där också. Jättevackra. Det är ju verkligen smycken. Ja, verkligen. Och sen finns det ju... Det här kostar 1,6 miljoner. Det här kostar 1000 kronor. Så klockor behöver ju inte vara dyrt, även om det är väldigt, även om det är väldigt roligt. Och det är lite som med bilar. Det kan vara kul att titta på dyra bilar även om man inte har råd att köpa dem. Men sen kanske man köper sig en sån här för en tusenlapp som är lite häftigt tycker jag. Och sen så finns den här roliga klocksätten som man kan då... Kostar också bara någon tusenlapp eller ett par tusenlappar för lite större. Där man kan bygga ihop sin egen klocka och variera sig. Så ena dagen kanske jag vill ha en silverfärg, den andra dagen vill jag ha en guldfärg eller så vill jag svart urtavla. Så kan man liksom byta baserat på outfit. Det är lite roligt. Det är häftigt, det är roligt med klockor. De kan ju gå i generationer. Jag har på med farfars gamla klocka här idag. Just för att vi ska prata om klockor. Den här fick han när han slutade på Sundsvalls kommun en gång i tiden. Stort. Och idag har jag den. Ja, vi är tillbaka. Tack så mycket för att du var här. Tack.